är det dags för luckrummet. Okej. Okay. Oj, vad länge sedan. Häng med in i luckorna. Eller in i luckorna. I luckrummet. Välkomna. Det här var väldigt länge sedan. Men... ser ni? Det är en lucka som är borta. Det var ju konstigt. Look memory. Aha, vi ska spela memory. Min favoritgren, om man säger så. Ni vet hur memory fungerar. Två likadana saker ska paras ihop. De är utspridda här. Och det handlar om djur och ljud. Okej, sätter vi igång. Nu får ni vara på tårna. Vi börjar med den här luckan. Högst upp i vänster hörnet. Ett får. Kom ihåg det, här har vi ett får. Någonstans finns det andra fåret. Den luckan. Bra val. En kissekatt. Det blev inte rätt, men vi ska ändå komma ihåg att det finns en katt här. Då tar vi den här luckan, tycker jag. Ett får! Det är ett får! Var har vi sett fåret? Där. Ja visst! Bra! Ni är duktiga på det här, då har vi första paret. Det här går superbra. Okej, vi rullar vidare. Vi rullar vidare. På tårna, på tårna. Då tar vi det här. Den här luckan längst ner. I vänster. Jag stänger. Hörde ni vad det var? Ett lejon. Okej, kom ihåg, ett lejon bakom den här lilla luckan. Då tar vi den här lilla luckan, den andra hörnet. Eller? Ska vi... nu blir jag lite förvirrad. Nej, vi tar den här luckan här nere. En ko! En ko. Okej, kom ihåg att det finns en ko där. En ko där. Då tror jag vi tar den här. Det gäller att hänga med. En katt! Katt, det har vi sett och hört förut. En katt. Det gäller att bara komma ihåg var. Var har vi sett och hört katten? Där, är ni säkra? Okej. Visst. Va? Strålande! Har vi ett par till? Okej, då tar vi den här röda här uppe. Här går vi som en dans. En ko, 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 en ko. Har vi sett och hört en ko förut? Har vi sett det? Har vi gjort det? Vart då? Där. Ni är väldigt bra på det här. Nu är det bara ett par kvar, eller hur? Oh. Jag vet inte om jag vågar öppna. Jag tror jag vet vad det här är för djur. Håll i hatten. Just det. Och här har vi... precis. Ett lejon. Fantastiskt. Bra jobbat. Ni har prickat in alla djuren här. Va? Ge djuren och er själva en varm applåd. Det här var alltså... memory.